Tuva Novotnys beslut med Alexander Skarsgård bekräftat, spekulationerna stämmer, inte stark nog. Tuva Novotny och Alexander Skarsgård har bestämt sig, bekräftar Tuva själv. Kärlekssagan mellan Tuva Novotny och Alexander Skarsgård, två av våra största skådespelare, var länge en hemlighet för den breda allmänheten. Den första som pratade om det öppet var Sanna Lundell, i podcasten Inte din morsa. Tuva Novotny och Alexander Skarsgård har bestämt sig. Det är ändå så roligt att vi har pratat om det flera gånger att de är ett par, att de har varit det i flera år och de är typ två av våra största internationella kändisar och ingen skriver om det, sa Sanna då. När jag spelade in min miniroll i Bonusfamiljen så pratade jag med Tuva om det där och hon sa: jag vet inte varför det är så, vi har varit tillsammans i många år, sa poddkollegan Ann Söderlund. Nu har paret en son tillsammans, vilket Alexander pratat öppet om i Aftonbladet. Det känns bra. Vi har en son som är 8 månader nu. Det går bra, även om det är ganska ovant, sa Alexander den första intervjun. Tuva Novotny, vet inte om jag är stark nog. Men trots att förhållandet är så pass officiellt, så håller paret en fortsatt låg profil när det gäller just kärleken. De har fattat ett gemensamt beslut om att hålla det privata privat, bekräftar Tuva själv för Rika Kuriren. Spekulationerna om att Hollywood-profilerna skulle förbli ett av våra hemligaste par stämmer alltså. Det finns ett talesätt om att bjuda du in till bröllop, så får du också vara beredd på att bjuda in till begravning, säger Tuva i intervjun. För Tuva är integriteten ett slags överlevnadsstrategi. Jag har stor respekt för alla som kan ha en sådan öppenhet och ändå orka med livet. Men själv vet jag inte om jag är stark nog för det, säger hon.